Vill ni titta? Titta nu, Arjet och Lova. Ska ni se på bilden? Och kolla. Tada! Vilka är ni på bilden? Vilka är det? Ja. Ja, vilka är det? Bra, Lova. Superfint. Ja. Var det Ulla och Bella på den här bilden? Vad fan är det så? Vad pratar ni om, tjejer? Det här har vi här nu. Jaha. Ja, det har vi. Det är läskigt. Det här. Det här.